Men nåväl, vi sätter igång med Jewelry Front och vi tänker välja Amaru igen och Supernova med SMG. Vi ska också se till att sätta på Attachment Skin Tan. Och Stun Grenade eller Claymore, vi kör Stun Grenade. Sådär, då har vi Amaru redo för uppdrag. Och som vi redan har avhandlat så består hennes buff då av att fönstret går sönder när Amaru nuddar barrikaden istället för när gadgeten då avfyras. Så om de nu är i bankkontoret så har vi förmågan att ta oss in på objektiv väldigt, väldigt fort. Men samtidigt har vi också förmågan att på det sättet dö väldigt, väldigt fort. Därför att det är oftast inte en bra idé att rusha objektiv på det viset med Amaru. Och de är inte här uppe. Men jag tror att vi kommer att bara för att de inte är här uppe, så tror jag att det är en väldigt bra idé för oss att ta Amaru precis upp hit. Börja genom sökningen av området uppe i kontoret. Och därifrån helt enkelt bara arbeta oss nedåt igen. Och jag insåg precis att ljudet på mikrofonen, så där. Nu ska ljudet vara mycket bättre. Så. Det finns någon här uppe. Ha! Där fick han. Så, det börjar bra med Amaru. Fienden väntade sig inte att vi skulle komma upp så här fort. Uppenbarligen. Fienden är fortfarande ut, eller har precis kommit in dessutom, så. Bra början där. Vi rör oss. Vi borde inte stanna här. Vi rör oss uppåt igen. Ja, vänta här. One on ping. Vad är i nere? Så. Fortsätt, fortsätt. In, in, in. Sådär, ja. Fan också. Legion fick oss. Men jag tyckte att det där var en väldigt bra exempel på hur att spela Amaru aggressivt. Så nu kommer vi i och för sig vara tvungna att köra defensiv, men vi får se. Jag tycker i alla fall det där gick bra. Jag håller på att testa Amaru-buffarna, så jag tycker att det går. Jag tycker att det går rätt okej faktiskt. Och bara för det så tänker vi, ska vi givetvis spela som The Lord. We play test server, dude. Who cares if it's trolling? It's just test. Glory to the Lord. Bow down before the Lord, heathens. You opened this client, man. This is TTS! Det står TTS här uppe i hörnet! Hur kan han inte veta vad fan det är han spelar någonstans? I am only 24 years old! Alltså, nu trollar han med oss här, alltså. Jag tror att... Så, jag vet vart vi ska placera den här jäveln. Vi ska först placera ett larm där. Proximity alarms är också nya gadgets som gör ett små ljud ifrån sig när man passerar dem. Väldigt intressanta att införa faktiskt. Nu ska vi bara se till att vi inte blir skjutna bakifrån. Och sen så ska vi...
Sen så ska vi se till att vi har lite Lord Chunka moment här. Alltså Lord Chunka behöver ju en AKG, eller hur? Här kommer de. Vi får se hur det här går. Det är Kali på andra sidan, så... Kali! Så vi förflyttar oss. Ingen aning om hur jag tog skada där. Jag såg inte personen som sköt, men ja. Det går bra för oss i alla fall. Jag tror att de fick... Så, jag tror att vi står här ett tag. Snygg run out där av vårt lag. Och Ace gick ner. Vi fick inte MVP med Lord Chunka, men det behövde vi väl nog inte. The operator's complete trash. Holy shit. Så jag tror att vi kör en quick match till helt enkelt då. Jag har faktiskt inte spelat sådär jättemycket av de nyare operatörerna faktiskt. Utan jag har, alltså dels så är det så att väldigt många andra väljer att spela dem. Och jag tycker snarare att då får väl de andra faktiskt pröva på dem. Jag har inte bråttom att pröva de nya operatörerna. Utan jag har season pass, så jag kan pröva dem då. Vi kör en match till och vi hamnar på Fortress. Jag är väl inte sådär jätteförtjust i Fortress som sådan, men om det är den kartan vi har fått så är det den kartan vi har fått. Vi kan köra random och så kan vi köra Amaru igen eftersom fokus just nu ligger på att testa Amarus buff så långt det går. Och förhoppningsvis så kommer det dessutom att gå bra. Jag vet väl inte riktigt om vi kommer kunna återupprepa den runda vi hade i början. Men förhoppningsvis så kommer vi i alla fall att kunna få resultat med Praise the Lord. Så har vi en fullständig galning i chatten också. Inte Twitch-chatten då, men spelets chatt. Så vi får väl se hur det går med Kali will eat your toes personen som uppenbarligen har den lite mera ohälsosammare sortens fetish. Så, vi har laddat in. Då är det väl bara rulla uppåt på denna skräpkarta. Jag hade hellre kört nya House. Men det verkar inte vara så många som spelar Discovery Queue på House. Så, det är också en sån där grej jag helt enkelt får vänta tills säsongen har släppts för alla. Då misstänker jag att Discovery Queue kommer vara mer full än vad den är just nu. Det kan vara så att folk helt enkelt tycker att House, eftersom House inte kom, nya House kommer inte att hoppa in i Pro League, utan det kommer fortsätta vara en casual-karta. Och då måste jag ändå ställa mig frågan, varför uppdaterar man House om man ändå inte försöker göra kartan tävlingsmässig, så att säga. Och jag är lite besviken över det, därför att jag tycker om förra House. Jag gör faktiskt det, oironiskt. För mig är första House nostalgi.
Och det står jag fucking fast vid. Så, då har vi... Lishen är nere. Gott så. Ska inte det finnas en lucka i golvet här någonstans? Jo, där. Vi tittade inte ens vart vi var på väg. Sådär. Där fick Alibi det hon förtjänade. Fan! Vi hade kunnat få Cade också, men alltså Cade och jag blev fullständigt överraskade av varandra. Och så här är det. Hade jag insett att Cade var så nära, då hade jag kunnat byta till ett hagelgevär. Och då hade hagelgeväret haft bättre verkan på det avståndet än K-pisten. Ooh, där siktar de högt också. Men hittills är jag rätt nöjd med Amarus buff, därför att Amaru i den här versionen är betydligt kraftfullare på så vis att de uppenbara nackdelar som fanns med Amaru är borta. Och eller rätt sagt, det handlar fortfarande väldigt mycket om taktik. Om du väljer fel ställe att hoppa in på, då är det fortfarande fel ställe att hoppa in på. Men det blir inte, du kan fortfarande använda dina reflexer eftersom fönstret går sönder någon sekund senare. Men du hamnar inte i situationen att fönstret går sönder och någon hinner titta dit innan du kommer in. För det där var en sån grej som alltid störde mig med Amaru. Liksom hennes gadget handlade inte om att gadgeten hade sönder fönstret. Utan det är hon som helt enkelt har sönder barrikaden när hon svingar sig in. Och det är också därför som hon har kunnat vara dödlig för folk som står vid fönstret. Och på så vis, och sen så på samma vis, eftersom fönstret har gått sönder så har också folk som står vid fönstret kunnat flytta på sig. Och det har gjort att hennes roll som att kontra Pickers inte alls har använts till den grad som man skulle kanske vilja att den har använts. Så, vi ska i alla fall pröva igen och den här gången så befinner sig målet på andra våningen. Det kommer bli lite knepigare eftersom problemet med Amaru är att man måste ta sig in fort samtidigt som man också inte avslöjar sin position för fort. Vi sätter en reloading. Jag ser ingen måltavla dessvärre. Ah, där var de. Jag kommer bli skjuten här, jag kommer inte kunna bli uppflockad. Jag försökte skapa så mycket kaos som möjligt så att de skulle bli stressade och undra vilket håll jag faktiskt kom ifrån. Det fungerade inte alls, utan de hade väl koll på. Lite otur där att jag inte kunde få in bra träffar på Cade. Men jag såg inte ens att Cade satt i det hörnet och jag vågade inte öppna upp för mycket med hagelgeväret, så... Vi får stor stryk den här vändan, så. Vi har i alla fall någon som har tagit över. Intressant att Jäger inte har skjutit kameran ännu. Det känns som att han borde ha insett att
det finns en där nu insåg han det. Det tog lite tid för honom att inse att han behövde ta i tur med den där. Anledningen till att jag kör fullständig scan for enemies på det här viset, det är därför att för det första, därför att det stressar uppenbarligen fienden. Ni såg ju själv hur Jäger reagerade och försökte skjuta allt som man trodde scoutade honom. Men också för att om laget inte kommunicerar, då är det här det bästa sättet att göra det på. Jag vet inte riktigt vad Hibana sysslar med. Det kan vara så att han är AFK, men... Vad? Han är osynlig! Vilken jävla pugg! Vilken jävla pugg! Han har fastnat i väggen! Och Alibi såg honom inte! Och Lichen såg honom inte! Och han kan inte skjuta någon av dem! So happy I'm recording this. This is hilarious. 10 seconds remaining. 10 seconds. It's time. He doesn't need to leave. Hur fastnade han i väggen? Och Alibi verkar fatta att han är där någonstans också. Vilken underbar liten bugg. Jag vet inte riktigt hur Hibana fastnade i väggen där, men det var faktiskt väldigt, väldigt underhållande att se. Där muntrade upp. Muntrade upp. Matchpoint, då ska vi vara på defense. Och ni vet vad defense betyder. Lord Chanka. Detta kommer bli trevligt. Så, då ska vi väl se hur det går. Och så får vi se om vi undviker den där buggen igen också. Den där buggen var väldigt, väldigt underhållande faktiskt. Okej, okay. Jag började undra liksom vad har hänt med Lord Chankas sikte där, men uppenbarligen så var det bara det att den behövde spavna in. Wall, can we stand assault? Jag är inte rätt människa att citera Lord Chanka. Vi sätter en sån där. Och nu barrikaderar han mellan bomberna, vilket jag har delade meningar om. Åh, ett proximity alarms kan tydligen täcka ett rätt stort område. Nice. Så där fick du. Glory to the Lord. Att de andra täcker åt det hållet, så vi får väl se om vi kan plocka några fler med The Lord's Machine Gun. Alltså om du ser att jag pikar här, då behöver du verkligen inte ställa dig framför mitt maskingevär. Det vet du vad, Vigil. Jag är inte helt säker på att Vigil faktiskt vet om det, men om Vigil mot all förmodan inte skulle veta om det så... Vi springer runtåt. Proximity alarm triggered. Triggered. De plantar. One friendly operator remaining. Op 4, last op standing. Synd att Ash täckte så tight där. Annars så... Men vi lyckades hindra planten i alla fall. Ja, jag är nöjd.
Så det är ett mot ett. Och den där killen har faktiskt fått lite kills på boarden. Men nu blev det precis lite mer tight om tid där med tanke på att... last one is Ash. Och dessvärre har jag liksom ingen... inga ögon på vart Ash är någonstans. Nice try. Mission failed. All friendlies have been neutralized. Det var värt ett försök i alla fall. Vi fick fullständigt storstryk den här matchen, men det är sånt som händer. Total defeat. Synd att de inte fick se The Lord på slutskärmen, men det får faktiskt de här spelarna stå för själva. Alltså jag har ju inte prövat de nya operatörerna speciellt mycket, utan just nu håller jag mest på och fokuserar på att spela Amaru och kolla hennes buff. Vi kör en quick match till så får vi se, men jag kommer inte nödvändigtvis att välja de nya operatörerna. Ace är väl egentligen den av dem som har mest versatility, som kommer fungera okej oavsett vem det är som spelar. Jag kommer inte ihåg vad nya Defendern hette, men det är därför man kan slå upp. Melusi hette hon. Melusis gadget är skitirriterande att möta. Jag körde en rush med Amaru och det var verkligen superirriterande att behöva hantera hennes gadget. Hennes gadget var inte rolig alls. Utan du kan dessutom inte skjuta den, utan du måste verkligen hantera den genom att slå på den. Så vi fortsätter väl med Amaru. Men vi ska fixa en sak. Jag har en holosight där och jag vill ha en red dot. Anledningen till det är för att jag tycker att holosiktet är för överdimensionerat. Så jag tycker att det är... men vad fan? Vi får se hur det går på den här punkten. Scotch and Burger var väl med i förra spelet också, vill jag minnas. Men vet inte om han inte valde en operatör eller om han han disconnectade. Has been removed from the match by BattleEye. Och vi fick visserligen en ersättare, men vi får se om han spelar recruit eller vad som händer då i alla fall. Need to use your drone to locate a bomb. Men vi kör väl inåt. De verkar inte vara i båthuset i alla fall. Så vi kör åt det här hållet. Och tar en titt på första våningen. De verkar inte vara här i alla fall. Vi rullar bortåt från honom. Men vi kom inte så värst långt på färden. You must locate and defuse a bomb. Okej, då vet vi vart någon av deras peakers är någonstans. Inte för att det hjälper oss sådär jättemycket. För det här är åt fel håll, fan också. Försiktigt nu, han kommer. Så, nedkämpad.
Sådär. Var de med båthuset trots allt, eller? Nej, det var de inte. Det är aningen knepigt att försöka planera ett anfall när vi inte ens vet vart de är någonstans, eller hur? De kan ju vara här inne, men jag tror... Där! Vi har hittat dem i alla fall. Men va? Keeping covered. I'll plant it. Op 4 neutralized. Mission successful. Sådär ja. Det gick inte helt dåligt. Men som ni såg där, Vamais, eller inte Vamais. Jag nu glömde jag bort vad hon heter igen bara för det. Men hennes gadget är superirriterande. Den är verkligen galet störande. Den är inte så farlig egentligen. Utan dess störighet ligger mest i att du får inte skjuta den. Utan du måste liksom slå på den för att den ska gå sönder. Jag har för att man kan spränga den också. Eller använda EMP-granater. Men ändå. Den är sinnessjukt störande att ha att göra med. Men vi fortsätter väl med... Vi fick bara en Amaru-kill där. Jag skulle gärna vilja göra lite bättre ifrån mig på den punkten. Men hittills så tycker jag i alla fall att Amarus buff fungerar bra. Därför att den gör henne till den operatör som hon borde vara med och behåller de nackdelar som operatören bör ha. Bör jag kanske också säga. Jag misstänker att jag inte kommer vara lika förlåtande när jag möter henne i rankat, men det behöver jag inte vara. Okej, okay, så nu är de alltså där uppe. Jag tror inte de har bibehållit något av fönstren upp däråt, men vi ska väl springa åt det hållet så får vi helt enkelt se. Jag vet inte om jag vill köra fullständigt jävla suicidal med... Vi prövar. Får vi se om det... Man kan, som sagt, hon har fortfarande nackdelarna. Men jag skulle å andra sidan säga att om jag skjuter med ett hagelgevär på det avståndet, då borde jag få en enemy down i alla fall. Eller en down but not out. Så där har vi Ace i alla fall som bryter sig igenom. Hans gadget, framförallt på den här kartan, lär vara väldigt, väldigt stark. Sen så fattar jag fortfarande inte varför de gav honom en... Jag fattar fortfarande inte varför de gav honom en AK-12. Jag vet att vapnet är underanvänt, men det är knappast någon slags ursäkt. Nej, men som sagt, jag utförde en väldigt riskabel manöver där med Amaru. Jag fick betala priset för den. Och som sagt, det gör att Amaru-buffen känns mycket mera balanserad. Så, då ska vi givetvis välja Our Lord and Savior, All Hail Lord T'Chanka. This text channel is currently disabled. You can manage chat channels in the text options menu general. Vänta. Vi får göra det in-game istället. Jag har aldrig varit den av dem som ser behovet av att ha textchatten disabled, så. Även fast jag vet att communityt ibland kan göra det nödvändigt.
Får vi bara vänta på att motståndarens ersättare har laddat in i spelet då. Protect the bombs. Det är lite roligt att se att så, vi sätter en ett larm där. Och jag tror att vi sätter det andra larmet. Nej, det... Jag vill egentligen ha ett larm här, men jag tror att vi sätter ett larm där istället. Eller, vänta. Jag vill gärna hitta ett sätt att täcka så stor del av rummet som möjligt, men nej. Det finns ändå ingen bomb här, så frågan är om vi... Frågan är om vi vill täcka fönstret eller om vi vill täcka dörren. Jag tror att jag vill täcka dörren mer än fönstret faktiskt. Så vi sätter den där. LMG, mounted and ready. Fienden skjuter åt det här hållet. Vi får se om de tar sig in här också. Vår rygg borde i alla fall vara någorlunda täckt, hoppas jag. Jag hör någon som kommer i alla fall. Frågan är om de kommer åt det här hållet. De ser med delarm triggered, men dock inte här borta. Jag tror dock att det är någon som är på väg hit mot oss. Nej, dessvärre så fick vi aldrig tillfälle att skina med Lord T'Chanka. Tanken var att de skulle höra liksom ringsignalen och så skulle de springa in och så skulle de förhoppningsvis inte inse att jag stod där precis rakt framför dem med T'Chankas maskingevär, men det blev inte så. Men det får helt enkelt räcka så för den här gången. Jag tackar för att ni har varit med när jag har utforskat huruvida Amaros buff har varit värd besväret eller inte. Och jag hoppas på att se er nästa gång. Nästa stream blir antagligen ett uppdrag med 37:e stridsflygsdivisionen i DCS World under söndagskvällen.